välkomna till Dunderspelar! Jag har varit lite bulle så att man blir lite hostig när man äter bulle. Jag har fortfarande bulle. Munnen full med bulle och jag. Okej, okay, jag måste lista ut hur man spelar. Nu är jag som spelar. Först och främst, sätta sig bättre. AK-47. Du antar att du har upp kött. Vad gjorde du? Kasta ner kött. Man, nej, stängde du bort köttet? Nej! Okej, okay, jag antar. Nej! Okej, okay, jag antar att man ramlar ner på den knappen. Okej, okay, hoppar. Okej, okay, press and hold. Okej, okay, det är så man hoppar. Ta det lugnt! Ta det lugnt! Oh! Jag fixar. Nej! Åh, shit! Okej, jag dog. Jag kanske ska springa över saker man ska balansera över. Jag tänkte bara att folk skulle bli imponerade ifall jag sprang över den där. Men sluta spring då! Det stod att man skulle springa här. Åh, shit! Spring, inte du kommer att ramla ner! Här ska jag gå. Haha. Okej, nu ska jag tänka här. Inte som Aden gjorde, bara gå ner på ett stup. Aden gick ditåt. Varför? När det finns en väg upp här. Ja, nej, men den tar väl slut, gör den inte det? Mm, ifall man är dum i huvudet. Annars så använder man bara sina wits och ramlar ner. Vad fan håller de på med? De kan inte göra vägar som bara tar slut. Ja, här. The fucking rope-a-dope. Det var ju inte där när jag var där. Jo, det kom ju dit nyss. Vänta. Va? Kan jag? Aha, jag måste trycka på skjuta knappen för att ta mig uppåt såklart. Kolla här då. Jag kan svinga mig, tror jag. Nice. Jag har ingen aning. Åh nej! Okej. Okay. Ja, ta det lugnt. Det syns att hon är snäll också, för hon har babybra kläder. Jag sa ju det. Akta, du kommer ramla ner. Speciellt om du tacklar henne. Eller om jag kastar kött på den. Jag märker ingenting om vilken jävla kuttla. Och nu! Åh nej, kött! Va? Vad gror du på? Jag ser ingenting. Var där? Du har väl kallat hit någonting? Oj, uppe i tornet. Hon dog för att du lockade hit en jävla mountain lion med den där. Vadå, den ramlade ner för stupet? Ja, borde inte mountain lion hoppa ner för stupet också? Nej, han är inte dum. Nu får du ju om allting. Ja, men det känns ju som det går att förlora på för många sätt på det här spelet. Jag kastade bara kött i huvudet på det. Ja, du blev straffad direkt, som sig bör. Okej. Okay. Inte kasta kött i huvudet på snäll. Det är en regel som ni även kan använda i ert verkliga liv. Kasta inte kött på främmande kvinnor. Speciellt där det finns en stor population. Jaha, hon kastar ju ner snöret. Eller? Ja, nu. Nu jävla. Kolla, varför måste jag hålla in climb där? Kan jag bara toucha climb? Jag antar att det är för att man kanske inte ska råka börja klättra och så. Ja, ja. Du. Fan, ska jag få kött i huvudet på det? Nej. Det är typ, har du tänkt på att köttet är typ som en pokéboll? Ja. Du kastar det så kommer det fram någonting jättemäktigt och farligt. Fast det är som om Pikachu skulle vara aningen galen dock. Så fort han kommer ut så börjar han attackera den som är närmast. Eller den som har kött i huvudet. Men skit i henne, gå vidare. Jaha, det var därför hon blev rädd. Det var ju den som kom och... Ja, förstod du inte att det var du som nej, dödade henne? Nej, jag trodde det var typ någon som sniper upp från den där tornet. Ja, nej, det var du som faktiskt dödade henne. Med... Ursäkta. Med köttet. Sånt händer! Det gör det faktiskt. Därför köttkast är förbjudet, för att det är sånt där... Konsekvensen blir ofta att man blir uppäten. Det där ser rätt fallfärdigt ut. Ska jag skjuta på det? Nej. Det känns som det är stealth där. Man ska... Jag måste huka mig om det. Inte B. Så. Inte så. B. Du tycker ju trycka på den igen om jag säger B. Ja, men det var häftigt. Det. Ja, det var det. Fan. Sen står den uppe i tornet. Vad fan håller han på med? Jag skakar på huvudet. Vad fan är det? Det är kotlettkastare. Snart kan man väl kasta en köttbit i huvudet på någon. Men det är snällning. Det står en rifle utanför dörren. Snällning. Det är snällning.
Ge mig den där rifle. Nu tar jag. Du får ha ammo när du går vidare. Ja, de har gjort så att inte man ska kunna... Nej. Varför? Kolla här. Nej, inte skjuta i väggen. Nej, det går inte för sig. Det går inte för sig, hör det? Ursäkta, men jag... Titta där, han rakt ner och pipar på sitt vapen. Ja, men han hade inget bättre för sig. Alltså, du luktar väldigt mycket rökelse, om jag får be. Du luktar illa. Finns det en övervåning här? Ja, det där får ju de klara själva, tycker jag ändå. Kan inte du hiva ut... Take ammo. Kan inte du hiva ut en kotlett då? Kan inte hiva ut... Rocket, shotguns... Vad gjorde jag för något? Vad gör du? Flamethrower, alltså... Vad kastade jag för någonting? Jag vet. Ja, en sten. Okay. Det är här jag är. Hörde ni stenen eller? Vart är det? Kasta ut en kotlett då? Du som är. Som vanligt. Som om du gjorde vilket skjutspunkt. Jag kommer inte ihåg vilket punkt. Alltså, left trigger. Jag spelar för mycket PC. Där dog jag här. Nej, nej! Varför kommer du här? Du ska ju vara där borta! Surprise nej! Nej! Pokémon-jävel! Det var ju lätt du som kastade en jävla kotlett där. Ja, jag kastade en kotlett. Men... Nej, nej, där inne kastade jag en kotlett. Jag kastade mot elackingarna. Gjorde men, du det? Men tydligen, man ska inte använda den i en firefight för att då kommer den... Men kolla om det finns några sköna vapen där inne, för du kunde ju plocka upp rocket ammo. Så det kanske finns rocket... Gå upp på övervåningen och kolla där kanske. Ooh. Ja, jag tänker, alltså det här får man klara själv, vad jävla nöd. Vi kan ju high ground där och bara hoppa dem. Så jävla high ground. Åh, där är rocket propelled axe thrower. Rocket propelled axe thrower! Det där är... Nu, för kolla vilka viktiga kläder de har nu. Det roliga är att du har inte spelat Lord of the Rings, det här strategispelet. Och du, Andreas, mosade. Ja, vi mosade det. Men det roliga var att du sa axe-thrower! Exakt så som de säger axe-thrower på det spelet. Ja, jag vet inte så att det var en uppgift. Ja. Designated axe-thrower. The axe-thrower are ready! Okej, jag är jättedålig på det. Och det är de ens! För att vara HD så är det väldigt svårt. Det verkar vara en automobil där nere till din högra sida som du ska... de ska fucking få känna på köttbitar. Det kommer ju sluta med att din kompis... Hold Y to heal. Au! RB to throw a grenade. RB. Det var ju inte en granat, så jag. Men RB är väl alltid RB? Jag vet inte, fan. Jag tycker bara alla kan. Men RB här. Men det var ju den jag tyckte på. Okej. Okay. Min egen sorts granat kanske. Där kommer han! Pokémon 2.0! Jag tror jag måste döda den där innan den dödar våra... Med. Ja, där kommer han. Nej. Nej, det blir snudda. Alltså han borde vara väldigt... Det är kul för att så fort kött kommer in i bilden så blir de helt orädda. Men när man är fotograf... Vad i helvete! Perfekt. Kommer du ihåg den där Gears of War 2 multiplay-banan? Så ja. Kunde komma in i jävla lavin i mitt i... Men så här, fotografer, när de använder kött så... Ja, i och för sig, de kan få fram folk. Få folk. Folk? Det kommer folk bara, åh, du ska det grillas här. Klura kommer. Ja. Men någon som kommer. Ja. Göran Persson är ju korvminister, så... Ja, nu när det är en rödgrön regering så... Satt dit en korvminister. Det är kul ifall Stefan Löfven bara ringer Göran Persson och bara, du... skulle du vilja ha en minister på samma? Nej, alltså jag vill ju inte längre egentligen. Jo, men vi har en som korvminister. Vad då för korv? Alltså det är vinekorv, varmkorv, grillkorv. Eller den korv du helst vill ha. Alla korver. Vad är det? En intervju på Nyhetsmorgon med hans fru Anitra Sten, och hon säger att han brukar lägga ner korvar i allt. I sina flingor, frukostflingor. När de är och handlar. Man får hålla koll på Göran för han lägger ner korvar i vagnen hela tiden. Ja. Sitter där. Ja. Jag föreställer mig att hon säger så här, kan du gå och hämta flingor? Så skaffa han så här, du vet, en påse med såna här ölkorvar istället. Ja. Det går. Man måste bara ha lite fantasi. Göran Persson. Yeah. Fantasi, allt du, när dina flingor kan bli korvar.